Sure. Nu tar det. Sure. Är det nötlagget kommer ifrån? Mm. Det kommer alla sten där. Ah, 1000, 1900 liv. Vad ska vi köpa först, har vi? Ja, köpa det. Evil Fecker, regular Steel Mighty, Doom, regular Steel Mighty. Första gången Dan, eller så här, Tom har blivit level 20. Trots att han har spelat med. Run! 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 Vad har vi gått på väg? Utom Snipe. Åh, Evil level 20, men skoja, då kommer vi vinna det som helst ju. Har du en jävla ärken upp, Erik? Tror du vi skulle börja så lågt, eller? Ja, men om vi kör mot hard. Så det behöver 10 eller någonting. Åh, oh, Kalle, ska du försöka sno flaggan sådär, eller? Nästa gång. Allting till att PR köra. Super well! Vad du på mig, Kalle? Vadå? Juckar över kanten. Jag flyger ut den. Fan, den är ju laggad, fan. Det går inte just där. Har du tänkt att flyga? Take it. Okay. Är det vilken artefakt som du köpa? Ringen är ändå bra så att ingen dör dampet fort, för vi har inte så jävla mycket liv i början. Det är skönt ifrån mig som lever, skam. Jag köper ringen också. Stadig i början. Har du noob cakes? Kom nu, nu gankar vi dem. Oh, vi tar deras ryggrus. Fan, är det? Alla, sätt Mark och Betrayer på honom, så när han gör någonting, då kommer han få 4000 skada på sig. 4000? Ja, eftersom det är 5x800. De har 5 stycken Mark och Betrayer på sig. Okej. Okay. Så jävla enkelt. Okej, jävla många det var. Lägg minors. Alltså seriöst, det är ett jävla minfält av hela skiten. Ta Root först. Nej, fast. Really fast. Släng mina på dem, de där som ser fel. Kolla, jag blir... Woho! Double kill! Minor. Så har skjutit Bush Queen också. Fan, hon healar! Ja. Men alla slänger era minor på henne, hon dör som fan då. Bell där! Bell då? Ja, han tog helt på henne! Så, och nu har ni råd med att köpa ytterligare grejer också. Fick fett mycket pengar nu. Du vet, för du fick ju massa jävla kills, Erik. Jag har bara 10 000. Hela 1000. 15. 16. Jag måste köpa speedback. Vad ska jag köpa nu? Speedback. Jag köper Bracelet of Rage, då gör man double damage i stort sett ett tag. Of course you do. Skitkring. Kött. Tommy, vad är det där? Jag dog. Vad? Dog du? Jag såg längst fram, vi fattade. Hej, det är spegeln. Ja. Hej, fan gör jag? Mark the Betrayer. Ja, Mark the Betrayer på honom. Fy fan, han kommer bli rapad. Eller hur säger han, använder inga skills. FS. Ja, men det, jag gör inget, det är alltid attacker. Sure, sure. Jag vill ha shit. Oh, är det kan. Jag typ ingen mana på. Jag bombar dem också. Japp. Kom igen, minor. Fan, de dör allihopa. Kolla. Hey, I got one. Yeah. Amazing. God damn it. Släng minor bara, de dör som fan. Japp, yep, no mana. Det är ju förlåt, de står kvar och stilla utan damage. Jag ska lämna till Link. God damn it. Because you suck. Och Danne fick en! Kom igen, vi fortsätter! Jävla ängellag! Danne måste ha damp. Thanks, happy now. I'm leaving you. Kom igen, vänta. Lägg Mino där, öppningen. Fett fej. Kolla, så står vi kvar här. Vi står kvar här. Och så får de gå förbi. Kom igen, alla står kvar. Ni kan lägga 6 Mino var, så slänga för dig. Någonting. Kolla bara på Agnes. Nej, ni skulle ha skjutit. Han kommer inte fram och ropar på honom. Vad är Erik där då? Of course, that's it. Eller fast, men. Nej. Vår barrikad blir värdelös nu. Ja, efter den här anfallsvågen från dem så tycker jag vi drar tillbaka och så köper lite sen. It's because you. Ja. Malle, vad sa du? Nej, nej. Vad händer? Feels like I'm left alone. Fan, vi är tillbaka mig. No. Oh really? Oh, I'm sorry. Aktiverar jag Bracelet of Rage ganska ofta när jag jävligt mycket ska skada. Oj, det är Bracelet of Rage. Bracelet of Rage. Tänk om du köper den så blir alla det liksom. Den effekter alla. Ja, just det. Alla får ju den effekten. Det är inte så dumt att alla köper liksom. Nej, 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 inte. Vem tog livet? Nej, no one. What's me up? Hello, Dave. Så,
Fyll det här hörnet med minor. Så fort de vågar sig fram så kommer de spränga. Man kan inte hold back, jag måste köpa något saker. Jag har 35 000. Släng minor så kommer de spränga. Ja, vi retreatar och köper. Fan, jag har 35 000. Ja men 37 till mig. Jag har 35 000. Hur då? Du visste du. Seriöst, vi provar det här fast från level 1 då. Det här var ju lite för enkelt. Mm, lite fel. Och så räcker det med att en köper den här bracelet och Rachel. Ja, oh, just det, du är helt ensam. Sista är väl teleporta iväg. Jag har ingen som helst teleport. Om flera vet du, har bracelet och rage kan man göra det flera gånger hela tiden. Ja, det är sant. Just saying. Yeah, but just not listening. Vänta, alltså, bracelet och rage ger 300 i weapon damage till sig själv och alla andra. Om det menar du. Ja, men The Unmaker, den gör ju 20% weapon damage. Om man tar 1000 så får man 200. Det blir väldigt många här. Men jag valde, du får många så mycket. 200, men Bracelet of Rage gör mer skillnad faktiskt. Try it. Jag brukar köpa båda. Då har man Father Ring, Mage Slayer, Ashkander och Deathbringer. Ja. Yeah. Fan, du får så mycket pengar. Jag har All Father's Ring, Ashkander och Stormbringer. Stormbringer, fan köper du den skiten för? I need a mana. No, you don't. If I do, min mana tar slut på 3 sekunder. Ja, det räcker med den där Father's Ring som har ju fett mycket mana.